Jag sålde kon för förtrollade bönor. Om vi planterar de här bönorna i fullmåne, vet ni vad som händer? 20, 30, 40. Åh, som livslinje. Åh, det är fantastiskt. Ja, det står här att du kan förvandla dig till vad som helst. Nej men, Pluto då? Vem är det? Söt liten kisse. Kiss. Hungrig, va? Bianca, vem har gjort det här? Ut med dig! Och stanna ute! Hur kom du ut hit, va? Pluto, gamle gosse! Menar du mig? Ja, det gör jag! Måste Pig, hej! Jag är en Musse Pig, klok som en öppen bok. Kalla på Musse Pig, om någonting går på tok. När nattarna gör bus i Kalle Ankas hus, då kallar ankorna på mig fast jag är blott en mus. Jag är en Musse Pig, ja, det gör jag. Klok som en öppen bok. Kalla på Musse Pig, om någonting går på tok. När grisarna har en bråk med vargen i sin kåk, då jagar jag bort vargen med en stor och läskig kok. Jag är Musse Pig. Nu ska du få höra en berättelse som handlar om när jag köpte en ny frack och skulle gå på fest med Mimmi. Och du kan själv följa med i din bok. När du hör den här signalen, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Oh, oj! Vilken elegans, va? Vilken klass! Och Pluto, nu är smöret! Det är en mycket fin hund, domaren. Och han är smart också. Det var inte snällt. Be domaren om ursäkt nu. Ingen fara, Pluto. Du är finare än någon av dem där. Telefonen! Ja, frun. Ja, han. Vi jagar spöken. Okej, vi kommer direkt. Oh boy, en kung! Nej, det var allt för idag. Nej, ledsen kompis. Jag har ingen med till dig idag. Din klumpeduns. Se vad du har ställt till med. Ut med dig! Först ska vi få höra Kalle Anka läsa. När vi har ett litet lamm.